Hallo, Hallo, wer hört ihr? ja, der da. Hallo, hallo, hallo! Hör dir auf. Nee, du machst Lift. Okay, okay, was hab ich? Axel, du hast das von B. Ah, ich kann springen B. Ja, jemand muss springen auf B. Ja, bara schön B alltså. Geh inte jättebra sprung B som sist. Be safe! Let's go, my friend! Inte kasta in massa skit. Då spelar du ju väldigt snyggt, för han säger helt störa hårt. Alltså sådana här pistolen är ju random alltså. Och vad synd, mitt entry var ju fint. Headshotade i sönder korn. Ja men sen när vi fick ju liksom B-site så det var ju rätt som vi höll bara. Move it, move it! Plantar vi inte? Nej, han är inte... De roterar sönder oss. Det är ju som igen. På sidan. Ta hans vapen då så bygger ni upp två i ben och två i ben. Och inte B. Bra, tre. Jag det där så du får plats. Såg när jag spränger runt med en P90 med två skott. Köp eller? Nej, vi har inte råd. Nej, en hel ekon nu. Ja. Jag springer mid och försöker plocka någon. Nu ska vi springa mid allihopa. Mm. Så galen kaosrush. Go, go, go! Ja, det är jag. 2B. 3B. Blessing. Håll du, håll du, håll. Ja, precis. Ja, du spelar skitbra. Fast han sög, det var det som var ja, vi riktigt. Han blir ju så himla förvirrad av att vi kommer ihop. Han har inte gjort kort av det. Nej, men jag har ju ljudet. Ja, tack. Eller du får den nästa gång, vi skiter i det. För att nu, jag vill springa långt snabbt. Ja, jag kämpar. Let's go, my brothers! Men vi kan köpa.
två kills också. Jonna, vill du ha en belin eller? Ja, jag tänkte att bomben låg ju där bak, så jag var tvungen att stanna och hålla ryggen. Annars så kunde ju ni ha använt en kolk liksom. Men det går inte offensivt. Då, alltså. Det är väl... Take care of yourself! Man vet ju att bomben är långa som kommer att rotera sönder oss. Alltså, det är ju det problemet. Flashback! Jag hade Mark 7 alltså. Vi skulle ju ha haft en strid liksom, det sög ju. Hjälpa mig, är ni helt sanslösa i mig? Jag hade jättelite liv, jag kunde inte byta med eller inte. Jag sista av en fyr, gå tillsammans och köp upp igen. Han har lite, ja, han har fram. Det var en tire, det var en tire. Det var ju två, det var ju två. Det var mitt fel, det var mitt fel. Här, du får en AVP som är tröst. Nej, det var, jag tänkte att han pushar alltid mörka, så jag ville ta honom. De kommer nog inte göra så där igen i alla fall. Nej. We must move. Nej, jag tror där. Flashback. I'm throwing a flashback. I'm throwing a flashback. Hur gjorde du det? En lång. Ryggen, han har ryggen och han har bomben. Här står jag i vårt spår. En står lången. Han är jag. Långkillen är A. Okej, fin där. Lurka du då, Elias. Kan han smyga förbi, tror ni? Nej, tror inte det. I am blending the bomb. Vi spränger han förbi, så nu ska vi kuta snabbt som oss. Göm det. Grenade! Terrorists win! Åh, min AVP. Alltså shit, vad jag spelar bra med den ibland. Vill du ha AVP igen eller? Ja, lika bra alltså. Du lyckas ju med sådana där snygga grejer, så det är bra. Nu är det ju bra för mig. Nej. Silen har ju extra, annars. Vad är farligt? Droppa en AK-tion. Let us go! Thank you, my friend! Jag får lämna alla till dig, Kappa. Kolla, P. Pushat långt, va? Tre stycken ute. Nej, ni måste hjälpa mig. Mörka. Flashback. Ni måste hjälpa varandra, hörni. Ni kan inte spela sådär. Ta de här idioterna. En mitt. Det är kul att inte ens på dess två klarar vi av att hålla pushen det CT borta liksom. Men nu lyckas jag ha två stycken själv med AVP nu. Kan någon droppa till mig eller? Sillen kan du droppa någonting. Jag kan droppa den AK. Eller nu hade du knappt råd ens. Flashback! En meter.
missar honom hit också. Eller så kanske jag träffar honom genom dörren. Går den att haxa nu? Nej, ge mig lite mot det här. Är de där eller? En roterar tillbaka till A genom CT. De är alltså många. Backa. Just det stället. Hjälp varandra. Vart var han? Alltså han är mid av ju. Stå kvar där för han går runt. David, ta honom från mid. Ta honom mot. Så då, Jonas, spring. Ta bomben och gå B. Spring bara ner. Fuck. Kom mörka. Nej, vad gör ni? Nej, men herregud. Fast det är en kvart. Jag tror han är svårt. Håll så att jag kan se. Nej, han är mitt. Eller, vad är det? Jo. Håller, vad håller du då? Jag håller det här lilla. Terrorist win. Så stabilt. Jättevackert. Plantan på där. Han måste. Men jag tror att man får nog. Kanta mot mörka där Jonas istället. Ja. När vi har framförallt när vi har den tiden liksom. Nu är det inte det var bra att du lurkade kvar med vi fiender i bilen. Jag sitter med en vind och kommer fram på sitt sätt. Vi är lite framåt ifall mörka och skit. Så, avkika. De stormar. Tre stycken. Allihopa. Tre stycken. Bara tre stycken. Två gick ut sen. Mörka, men jag fick den. I am blending the bomb. Håll mörka. Flashback. Titta inte bort där. Nej men en kommer mörka, minst. Bra spel. Ja, här sista mörka. Jag tar en mörka här, helt kört, kolla. Grenade! Svara då. Ja, men det är jag. En kan jag. Hade någon av er ungefär. Bra målet. Yes. Nej, vänta. We are going to do this. Terrorists win. Oh, ja. Där spelar ni bra. Oj. Döda mig helt i onödan och sen så vinner vi ändå. Ja men det är ju inte onödan. Vi får info i alla fall. Det är ja, precis. Det är så bra att man ligger kvar där och så bara, typ, använder radio när man har dött så bara... We shall lose the day! Helt faktiskt. Precis. Jag kan köra med att man inte dör. Du spelar skit från Akon nu. Jag har en favorit. Nej, jag har ingen av det. Oh. De hade någon.
Ja, alltså, Akon är gött att jobba med Tappa. Silon här på det. Det är som, nästan som en AVP. Det är svårt att till det att vi var jämnt på det bara. Alltså, men det blir så himla stressad. We will make them cry. Det är så här, ducka. I'm throwing smoke. Sorry. Damn. En short, han går tillbaka bra. Jag kommer med bomben, vart är ni? Han är mid, han går lång. Akta blå nu. Till vänster. Kan han vara i C1-spån eller? Smoke! Åh, shit. Han gick upp och ställde sig. Jag skulle ta mitt lag, sorry. Grenade! Sör, han ska bara kill. Kul att han blir sur, han killar ner, han dör. Player. Han blir... nice camper, såhär. Men springer. Jag undrar om han menar sin polare, för han campade i T-basen och fick mig. Nej! Genom väggen! Där är bara... Två var det. Etablerade. Den här tiden tror ni. Till short och upp i alla fall. Jag tror definitivt att han är B. Säg dem åkständer, alltså jag vill inte köra av P dock, alltså. Vi kan byta, du kan få P90. We will defeat the mercenaries. Den där, för att göra en flashback. Så himla smart spelat också. De kommer långt, de kommer långt. Jag fick allihopa. En till. Alla låg på sig. Det är ju mitt i fall. Alla var inte bara tre. Sista 40 liv. Lången. Till vänster då. Mm.
din A-fas nu. I am bleeding the bomb. Det är som en helt annan värld. Jag har en kott. Jaha, du har en. Men jag har kott. Ja, nästa jag kan ju droppa för dig. Nej, nej, jag kör. Nej. Ja, där. Okej. Okej. False. Jag var illa. Jag är runt som jävla hörnet. Jag såg en flashbang. Jag trodde du skulle dött annars. Blocka mig inte, Simon. Fyra i HP, han springer framåt där. David, en gratis frag lång. Det är David, eller? Det kommer säkert komma ut där också. Fyra HP. Tycker ni att han har en smak? Glömt av, eller? Ja, han har 4 HP som sagt. För massor. Tycker vi går svårt. Tycker vi kippa långa istället. Okej, okay, vi gör det. Han är där. Han är där. Tycker det såg ut sådär. Jag smakar då. Oj, han är där. Han är alltså, du har ju tid David, gör någonting. Jag skulle bara hålla käften i den. Där måste vi få return killen där, Silon. Jag kan droppa. Ja, droppa åt mig, droppa. Sista runda så är det bara köp. Jag kör autosniper. Jag kör Alto, så kör jag Alto. Ingen till honom. Nej, men... Kan någon hålla upp det? Då kommer lådan upp av. Throwing a flashback! Två stycken. Alltså är de inte lång, Jona. Nej. Men där uppe. Se. Alltså du såg ju honom, du såg hans huvud. Men, va? Skjut honom som är i basen. Jag sa att han var där. Jo, jag hade det. Du måste ju skjuta honom först, han står och tittar på honom. Det var en för svår. Kom någon då, Elias. Honom. Du kommer bakom med ett ögon. Två där, spring in David. Spring in. Vi har ingen tid. Counter-terrorists win! Ja, skitsamma, det var ingen tid. Ja, det var ingen tid. Det var därför jag annars skulle ha hållit käften. Nej men Jona, alltså han står bredvid dig. Då skjuter du ju honom före, han visste ju inte att du var där. Det var han jag menade, bakom lådorna. Ja, typ. Ja, skitsamma. Jag fattade att det var en i bakgrunden. Det gick vi nog, alltså vi gick i skitrande, vi gick bredvid en gång liksom. Ja. Säg på lången också, jag vet. Jag håller ben nu. Let's get this done. Just det, jag kör
jag kör short, jag kör short, men jag kör. Ännu för lång, ännu långare. Terrorists win! Nej, de pikar ut mig. Jag trodde att ni skulle gå långt båda två. Ni sa ju det, det var därför jag ställde mig där. Jag har inte sagt något. Nej men Elias. Elias sa I boys. Ja, okej, okay, jag går B. Move it. Jag tror du sa jag med. Ja, skit. Ingen som är mid förrätt. Förmodligen. Jag vet inte hur han ser sig. Nej, han är inne i mörk. Han har scout. Sidan håller du mot mörka från... Ja. Jag blir lika chockad som du. Jag kan vara ju med. Nej, skit i mig. Hej Elias, jag blir precis lika chockad som du. Jag bara ser sen, hur kom han dit? Eller? Ja, han var ju hård. Let's go, let's go! Hur kom han dit? Jag vet inte, en echo, det var ju nice. De gick short där med de flashar här. Jag kollar mid. Jag är mid. Counter terrorist win. Den sprayen man kom. Jag ska typ få någon sån här AK-pris. Det där var snyggt. Jag ser inte så jävla att vi vinner. Jag lär ju köra ganska defensivt. Jag har typ rushat sönder. Ja, de lär ju snart. De väntar ju på mig. Så de stod i dark, men de missade ju så himla hårt. Så jag sprayade ett helt B90-mark i skärten på hela mörka. Så de var lite smarta så här. De hade skänt in och dödat mig direkt. Short. 2-3. 3 upp. Jag dödade en 79 ju, sist en av dem. Jag köper P90. Det är nästan bra om en pushar upp med Axel short. Det är bättre nej, sämsta jag har hört. Jag måste höra stepsen. Jag måste höra stepsen, om inte jag hör stepsen är det helt meningslöst. Jag kan inte
skjuta mig själv i typ konsolen. Smoke. Jag kollar på mitt list. Throwing flashbang. Fire in the hole. Blank down. Jag kollar short. Mot. Han är mitt dörr. Helt på. Jag tror på mig. Är du säker på det? Nej. Borde veta att B är fritt dock. Borde de veta. Och det borde de, men... Man är pitt med bomben. Nej, han kan ha sig på området. Då är smokat. Spara annars då, om man plantar. Nej. Bomb has been planted. Eller? Plantar vi. Nej, spara. Jag går och kör en fuling i T-basen. Ta upp kodden att ni sparar. Vi är ledig, kom igen nu. Mm. Vi kan vinna. Men vi har ju förlorat momentum. Go, go, go! Han har ett player i huvudet. Ja, vi behöver inte. Visa det inte nu då. Blank down smoke. Flashbang. Go in again. Ja, det är fel långt. Deploying flashbang. Det går upp short. Två stycken. Flash. En nedre mörka. Eller vänta, skit i det. Ni håller bara här. Ja. Gåvan, var det lång? Jag tror det var lång. Short med bomben. En short, ja. Han springer för short. En till lång. En till lång. Bara håll den, göm dig. Vart är sista? Lången, lången, lången. Lång. Vänta då, jag kommer bomben short. Bomben är av. Vi har det. Varför går du? Men... Det är så jävligt. Akta ryggen istället, herregud. Alltså jag håller inte i rygg, bara så jag vet. Nej, långt fortfarande. Martinus utsänd så försöker vi döda dem väldigt mycket, vi fick pengar av dem. Jag skiter i det kanske. Men, eller har vi jag kan pika ut med 18. Counter terrorists win! Ja, tack Elias. Underbart. Hörrni, jag springer lången. Och så får Silon, du höll skitbra. Det var du som vann rundan för oss. Assnyggt spelat. Det är bara jag som såg dig. This is it, my friend. Alltså, det var så himla vackert just hållt. Jag har sett att han att man vill det. Blank down smoke. Fire in the hole. Smoke. Jag springer ner. Mycket steps. Kan man hålla mid då? Kan man gå mid? Jag kan gå mid.
Throwing flashbang. Throwing smoke. Pick and mid. Smoke out, get spawn igen. Får den en B-split? Jag gick. Elias, jag kan inte skydda dig från mörka nu. En B-split. Här, här, sista är här. Jag ska ha honom, Elias. Jag tar inte på den. Kan jag inbjuda? Nej, inte inbjuda. Hej. Jag vill också ha killen. Ja, jag kör lången igen. Det kändes som att jag hade momentum. Så bra att ni säger så här, ja, det är B, det är B, det är B. Och så hör jag så här massa steps, så jag tänker bara, ja, de lurar oss där. Sorry. Grab your gear and let's go. Smoke! Jonas, sluta. Blank down smoke. Jättebra. Jag hör, jag hör. Kan han backa mot mid nu när ni har dödat henne? Throwing smoke! Throwing fire! Håller du mot mid nu, Silo? Flashbang! Deploying flashbang! Smoke! Det ser ut som B, va? Kolla här, Elias, vad jag håller. Bidi, bidi. Du ska ju stå liksom på kanten utanför. Ja, då får du se helt snabbare. Steps utanför lång. En B bara. Ja, men kuken. Ja, de går lång, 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 bomben går lång. Bomben går lång, de kommer ut med sniper nu. Han är scout, döda honom då. Snyggt, jag bara... 30 kills. Ace, 30 kills, match. Jag känner inte så bra, alltså jag får inte hit så snabbt, det är bara för att jag sprayar liksom. Ska jag köra mitt så kör du lången, Jonas. Okej. Okay. Let's go! Han satt och skrev. Jobbar man här, väl? Åh, så vackert. Underbart. Han som hade mig stack ut. Negerunda. Negerunda, gör det. Nej. Jo. Nej, jag har VPN i sig. Jag kan köra på det. Nej. Jag vill vinna det här nu. Jag kommer rusha lången då, vet du. Ja, jag vill det. Go, go, go! Kom här nu, ni har på alla kills. Ni har ace här. Jag smakar en hel. Throwing smoke! Ja, bra smak. Nej! Det är spärr. Blank down smoke! Han kom i ryggen från, yes. Från short och upp i monsterrummet. Jag tog tre med det. Elias fick 32 kills också. Bra jobbat. Ja, så vackert att vi tog det bra spelet. Kul. Jag slog upp mitt där, så gjorde jag. Jättekonstigt.